Allting som ligger här på golvet är ritat här på plats nu. Jag har sparat arbetet med de faktiska motiven väldigt mycket tills jag kom hit på plats. För att jag vill att sjön som finns här och skogen som finns här och miljöerna ska kunna komma in i bilderna känslomässigt för mig. Och att det ska ske liksom i respons mot platsen. Så innan har jag hittat på de här tre figurerna som verket kommer kretsa kring. Björnen, gråterskan och hydran. Och lärt känna dem på hemmaplan. Men det är nu när jag är här som de liksom möter sitt habitat. Runt Fräsjön. Här är Gnesta. Det är ju 10 olika glasbitar och de ska ju höra ihop liksom. Mm. Det var också en del av beslutet att begränsa det till slut, de här två färgerna. Den svarta och Egyptian blue. Ur sjö är du kommen. Ungefär som ur jord är du kommen, yeah, yeah. Jord ska du återvara. Mm. Det är ju liksom temat i verket. Det är de här förgiftade sjöarna och liksom vad som kommer hända med sjöar och vi som lever runt sjöar liksom, mm. i framtiden. Mm. För mig så känns det också det som att det här långlivade i verk, att det liksom potentiellt spänner flera generationer in i framtiden, ja, är en väldigt viktig dimension som kommer med den här tekniken. Tar du bly och låter det oxidera riktigt så håller det ju i 100-tals år. Och glaset, det är ju likadant. Det är ju stabilt, det händer ju ingenting med det. Ja, det blev jättebra. Jag lägger bara lite tydligare där på sätt. Så. Perfekt. Det känns nice. Tack. Tack, Bengt.